Ja, vi ska fortsätta med våra basic blocks här och vilka ytterligare basic blocks finns i den här videon? Vi har ju en här. Man kommer alltid in där uppe och hoppar alltid ut där. Och sen här nere då så har vi ett block. Man kommer alltid in där och sen ramlar man ut och hamnar var man hamnar. Vi har fyra basic blocks. Ett basic block har alltså alltid att man kommer in i början och om det finns några hopp ut, då är det alltid sista instruktionen som man tittar ut. Och det här är alltså en flödesgraf. Den visar programflödet. Och det som är bra med basic block är att man vet att satserna är, körs alltid i ordning. Och då kan vi börja titta på optimeringar man kan göra. Men först ska vi ha några termer här. Vi har uttrycket att definiera en variabel. I C betyder det att man skapar själva variabeln, man skriver int i till exempel. Men här betyder det att man ger den ett värde. Eller den får ett värde. Så variabeln tot definieras där och där också. Då får den ett nytt värde. Man kan också använda en variabel och det är förstås att man hämtar värdet på den. Så här använder vi variabeln i och här både använder vi och definierar. Och sen ungefär som i skräpsamling så kan man tala om en levande variabel. Det är en variabel som kommer att användas mer. Till exempel där är variabeln i levande, den kommer att användas där. Där är variabeln i också levande. Visserligen används den lite mer i samma block, men här har vi ett hopp dit där man använder. Däremot här nere, här är i död för att här används den. Så motsatsen till levande är då död. Och man kan tala om död kod också. Det skulle kunna betyda kod som garanterat aldrig kommer att köras. Om man lägger till någonting efter det tar noll i mainfunktionen på ett C-program eller så. Men här så kommer det med död kod att bli att vi definierar döda variabler. Om jag lägger till i är lika med 17 här och i inte används mer. Ja, då är det ju inte mening att köra den koden för i död, alltså kallar vi den koden död också. Några transformationer på kod. Och med transformationer så menar vi då att man kan ändra om kod. Då jobbar vi inuti ett basic block. Jag tar ett exempel, den här. Kodsnutten A är lika med B plus C. B är lika med A minus D. C är lika med B plus C. Och D är lika med A minus D. Har ni någonting som kan återanvändas här? Har vi något som vi skulle kunna optimera? Vi kanske ser det. Ja, säg det. Man kan säga att C är lika med A. Det blev det för så mycket på en gång. C är lika med A. Precis, vi tittade här och så tittade vi här och sa ja, B plus C, B plus C. Men, här får vi B
bli ett nytt värde så att det här blir inte samma. Så nej, det är likt. Men, däremot. A minus D och A minus D. De är ju samma. Och inte bara samma kod som D plus C, utan A och D har inte bytt värde innan vi kommer dit. Så det här är gemensamma deluttryck. Eller ett gemensamt deluttryck. Jag skriver kan elimineras. Det vill säga, vi kan ta bort, inte alltihopa, men en av dem. Så att vi kan transformera det här blocket till A är lika med B plus C måste se likadant ut. B är lika med A minus D måste se likadant ut. C är lika med B plus C måste se likadant ut. Men D här, ja, här kan vi egentligen optimera lite. Och vi kan säga D är lika med B. För där har vi räknat ut A minus D. Så A minus D där. Här är det ju då viktigt att det är ett basic block. För om det hade funnits möjlighet att det kunde ha hoppat in, exekveringen kunde ha hoppat in mitt i, där till exempel. Och då hade det ju inte varit så lyckat att hoppa in där och sen återanvända B som kanske inte har fått det värde. Så det här gäller bara inuti ett basic. Mera saker som man kan göra. Ja, jag tar upp eliminering av död kod också. Och så tar vi till exempel här då. X är lika med y plus z. Och om det nu är så att x är död, det vill säga att jag vet att x kommer inte att användas någonstans efteråt. Ja, i så fall så är x död, då är hela koden död och då kan jag ta bort alltihopa. Men det kräver ju då att jag vet att x inte kommer att användas sen. Och då räcker det inte bara att titta i samma block, för titta här används ju inte x. Utan jag måste säga, ja, vart kan programflödet komma nu? Och det kan komma dit och sen har vi ett villkorligt hopp så det kan komma dit eller dit. Ja, jag måste kolla överallt om x inte används. Mina saker man kan göra, algebraiska transformationer. Det är det där med plus 0 och gånger 1. A är lika med A plus 0. B är lika med D gånger 1. C är lika med D upphöjt. Nu skriver jag inte upp mot pilen, för den är ju i C betyder något helt annat, så att jag använder Pascals upphöjt till operator. D i kvadrat. Och vad kan man göra för optimeringar där? Och till att börja med, A är lika med A plus 0. Tar vi bort. B är lika med B gånger 1. Tar vi bort, för ingen av dem gör någonting. Men den där gör ju faktiskt något. Däremot så kan det vara så att, ja, beroende på processor och sådana saker så kan kvadrering vara en jobbigare operation, alltså ta längre tid än gånger. Så då kan man göra en sån här optimering. D gånger D. Så att vi ersätter med en snabbare operation. Och det här ska vi se sen i vårt lite större exempel. Så att säga. Men först så ska jag definiera ett uttryck till. Någonting om vad en loop är. Vad är en loop? Det är inte att det står for eller while i början. En loop definieras ju av hur
satser hänger ihop i flödesgrafen. Och en loop, ja, man brukar säga starkt sammankopplad, eller vad det heter, strongly connected. Det vill säga, en loop definieras av att alla satserna i loopen kan nås från alla andra satser. Så om jag har... det här, ja, så har vi en sats där. Då är ju den här slingan här, det är en loop. Därifrån kan jag nå alla de andra, därifrån kan jag nå alla de andra, därifrån kan jag nå alla de andra. Den där däremot är inte med i loop. Och om jag har en sån här så är den inte heller med i loop. För att därifrån kan man inte nå alla de andra. Jo, det kan man. Men från alla de andra kan man inte nå den. Och den där då, där, ja, från alla de andra kan man nå den, men från den kan man inte nå de andra. Så att, ja, vad har vi för loop i det här exemplet? Det är ju förstås de här fyra satserna det är upp. Sen talar man ibland om en inre loop, och det är inte så svårt. En inre loop är helt enkelt en loop utan andra loopar inuti. Vi kommer att se exempel på nästa loop alldeles strax. Ja, nu vet man vad loop är. Okay. Då ska vi gå över till vårt exempel, och som exempel så ska vi ta en quicksort-funktion. Det här är alltså quicksort. Vi har en array A som är global, eller i alla fall finns utanför själva funktionen. Vi har två parametrar, M och N, som är ja, det intervall i arrayen vi ska sortera. Och sen har vi lite variabler och sånt i början. Och så vet ni hur quicksort funkar. Man tar ett element någonstans i mitten. Och alla som är mindre ska flyttas till första halvan. Alla som är större ska flyttas till andra halvan. Och sen anropar man sig själv rekursivt. Då är det liksom halva och halva. De har de tal som ska finnas där. Ja, men det är inte garanterat. Precis. Så att här då, den intressanta biten, har vi en stor loop som körs ända tills de två markeringarna, eller M och N, har nått varandra. Och så har vi två små loopar här inne, ett ispår på det. Och sen på slutet så har vi någon rekursiva anrop under de strömmen. Vi ska bara titta på den rödmarkerade biten här i mitten. Och så genererar vi tre adresskoder. Nu blir det ännu svårare att läsa, för den har varit kladdig. Men det är tre adresskoder av samma typ som vi har sett. Först står det i är lika med n minus 1. Sen står det j är lika med n. Det känner vi igen sen källkoden. Men sen då, om jag kladdar lite grann här mitt på tavlan, stod det så här i källkoden. Det har transformerats till T1 är lika med 4 gånger ja, det var som läste fel, det stod inte N, det stod N. 4 gånger N, och sen V är lika med A index T1. Och det är för att rejindexeringen här, då ska vi ha minnesadresser att jobba med. Treadresskoden vet inte om att A är en array av int, att varje element är 4 byte stor, så att man måste multiplicera med 4 först. Så att eftersom det är en int-array så tar vi 1 gånger 4, och sen använder vi rejindexering A T1 på det här variabeln. Och så vidare. Och det första vi gör med den här är ju att försöka skapa en sån här flödesgraf genom att identifiera basic blocks. Och nu är det lite för mycket begärt att ni ska kunna göra det när ni inte ser vad det står, misstänker. Men till exempel så
har vi instruktion nummer 5. En liten början där. Och sen letar man lite i koden så står det go to 5 på instruktion 8. Så att uppenbarligen, eftersom man inte får ha några inhopp i ett basic block, så slutar det ett basic block efter instruktion 4 och börjar ett efter instruktion 5. Och om vi då gör detta, så kan vi generera en flödesgraf. Det här är då kontrollflödesanalysen som gör det. Nu ser vi att det finns två inre loopar. Det är de där block nummer 2 och block nummer 3 uppifrån verket. De snurrar, står och snurrar. Och sen har vi en stor loop som är block 2, 3, 4 och sen 5, det är där nere till vänster. Det är en stor loop, en yttre loop. Då har vi gjort kontrollflödesanalysen och fått en basic block vi har. Och vi ska också göra dataflödesanalys. Till exempel, om vi går tillbaka till vårt exempel här, att värdet på i här nere, var kommer det någonstans ifrån? Jo, det kommer från början här uppifrån och sen kan det komma härifrån också i tidigare varv i loopen. Dataflödet, hur det flödar man. Och när vi gör det så gör vi transformation. Ungefär som de vi har sett här. Det ska ni kolla på. Ja, vi har ju dels lokala transformationer som vi har sett exempel på här. Och sen kommer vi att se att det borde göra det vi kallar globala transformationer. Det gäller inte det hela programmet utan det gäller hela proceduren. Man får hela tiden vara försiktig så att man förstås inte ändrar betydelsen på programmet så att det gör något annat. För det går ju inte bra. Och om vi utgår från det här nu så ska vi titta på blocket B5 där nere till vänster. Men först ska jag sudda på tavlan och rita av samma block. Med T9 och kommer man ihåg källkoden så är det nog på det här viset att de där fyra raderna är A index I lika med A index J. Jag måste kolla tillbaka i koden och se att det är bra. A-index i är lika med A-index i, ja. Och den här uppe då, x är lika med A-index i. Så att här ser man ju tydligt de mekanismerna i det. Och sen på slutet, efter A, T7 är lika med T9 som gjorde där. Så ska vi göra T10 är lika med 4 gånger J. Och A index T10
lika med x. Det där är aj är lika med x. Och vill vi uttrycka alltihopa på en ännu lite högre nivå, vad är det vi gör? Vi byter plats på AI och AJ. Och sen har vi på slutet här go to B. Två, ett ovillkorligt hopp till början av ett annat block. Så, det där är blocket B5 och där ska vi nu göra lite optimering. Ja, har vi några enkla saker vi kan ta direkt? Ja, vi har ju 4 gånger i. Som finns med 2 gånger. Och även 4 gånger j finns med 2 gånger. Så de kan vi ju optimera lite. Den här andra beräkningen här av 4 gånger j, ja, den kan vi stryka. Men då behöver vi göra en sak till, nämligen vad då för något? Om jag tar bort den här raden så måste jag göra en ändring till. Ja, jag får inte använda T7 här, så jag måste använda T6 istället. Och för att kunna göra det här så måste jag dels se att 4 gånger i och 4 gånger i att de är lika. Och sen måste jag göra lokal dataflödesanalys så att jag ser att variabeln i får inte ha ändrats på vägen. Och samma sak med 4 gånger j, 4 gånger j. Det är samma, jag ser att j har inte ändrats. Och då kan jag ta bort den andra beräkningen här. Men jag måste ersätta också t10 här med den första. t8 på det viset. Så. Då tar jag och ritar upp, om ni behöver göra det. Jag gör det här så syns det tydligt. Att det blev lite mindre på. T6 är 4 gånger i. X är lika med A. T6. T8 är lika med 4 gånger J. T9 är lika med A index T8. A index T6 är lika med T9. A-index T8 är lika med X och go to B2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ja! Då har vi eliminerat våra gemensamma deltryck. Och glömde jag säga en sak till som man måste vara säker. Det är ju att T10 och T7 som vi har tagit bort nu, att de inte används senare någon gång. Men beroende på hur kodgenereringen görs så kan vi bara säkra på att de kommer inte återanvändas. Eller de kommer inte användas senare. De är lokala i det här blocket. Okej. Okay. Har vi någon del man kan ta bort här? Det vi har gjort är alltså eliminering av lokal deltryck. Vi har tagit bort lokala deltryck. 4 gånger i, 4 gånger i, 4 gånger i, 4 gånger i. Men man kan även försöka ta bort globala deltryck, eller icke-lokala. Så nästa sak vi ska titta på är eliminering av icke-lokala deltryck. Kan det vara så att en del av de här, 4 gånger i till exempel, beräknas i något annat block? Ja,
Låt oss börja med fyra gånger i. Nu måste du gå tillbaka och titta på flödesgraferna. Fyra gånger i. Ja, har vi fyra gånger i någonstans ovanför oss? Ja, det har vi. Kan ni se var det är någonstans? I blocket B2. Andra raden i blocket B2 beräknas fyra gånger i. Fyra gånger i står det där och fyra gånger i står det där. Ja, det är sant. Så där kan vi kanske ta bort det. Men då måste vi också vara säkra på att i inte har bytt värde. Och så tittar vi då. Ja, från där i fick ett värde. Ja, eller från där fyra gånger i beräknades och dras i T2. Kan vi ha fått ett nytt värde? Vi kan ha kört ett värde till och gett ett nytt värde. Men då beräknas ju fyra gånger i på nytt och läxet. Så man hoppar hit. Här kan man ha kört en massa varv, men där rör inte i. Här kan vi gå ner och titta på i, men nu ändrar det inte. Och sen kommer vi dit. Ja! Vi har sett genom att titta på dataflödet här att i har beräknats redan i block B2 och lagts i variabeln T2. Och i kan inte ha bytt värde sedan dess. Så att det här, T6, kan vi ta bort. Från blocket B2 så har vi fått ett värde i variabeln som hette T2 som innehåller 4 gånger. Så vi tar bort beräkningen som lades i T6 och så får vi förstås istället för T6 här använda T2. Där, och sen lite här nere också används T6. Den får byta ut till T2. Ett icke-lokalt deluttryck som användes gemensamt, eller icke-lokala gemensamma deluttryck ska jag säga. Okej, hur är det med 4 gånger j då? Ja, letar man uppåt i programmet och ser vad det står där på världen så hittar man 4 gånger j där i blocket B3. 4 gånger j läggs i T4. Då skulle vi kunna återanvända det. Bara j inte har ändrats sedan dess. Och följer man då exekveringsvägen här så ja, j kan inte ha ändrats. Så att jag kan stryka det här. Eftersom från blocket B3 heter det. I variabeln var jag sa T4. Så kan jag återanvända det. Så istället för T8 använder jag T4. Istället för T8 använder jag T4. Och sen A index T4 är lika med X. Och till sist då go to E2. Vad kan vi göra mer då?
fortsätter att försöka hitta deluttryck som finns på samma ställe. Nu har vi inga kvar i blocket utan vi får leta på andra ställen i programmet. En som kan vara intressant är A-index T2. Används den någonstans tidigare? Ja, letar man i programmet så i block B2 så hittar man raden, tredje raden där T3 är lika med A-index T2. Så att där kan vi kanske återanvända A-index T2. Vi kan få det därifrån. Men igen då, som vanligt så måste man kolla både att A inte har ändrats och att T2 inte har ändrats. För om T2 har ändrats, ja, då är det ett annat element som indexeras och själva arrayen har ändrats. Då kanske den platsen har fått ett nytt värde. Så mellan där A T2 användes, eller vi hämtade dess värde, A ändras T2 eller A någonstans. Här, nej, ingenting, nej. Dataflödesanalysen via flödet därifrån flödesgrafen visar att det har vi. Så att istället då för att göra den här beräkningen så använder vi, vad var det vi sa, T3 heter det, som kom från blocket B2. Hur är det med den? A-index T4. Ja, vi kan göra samma sak där. Hittar vi A-index T4 någonstans? Ja, vi hittar den strax ovanför. Ja, har T4 ändrats sedan dess? Nej. Har A ändrats sedan dess? Nej, det har det inte gjort. Så att även där så kan vi återanvända T5 heter T5 från blocket B3. Så vi tar bort den där och ersätter med T5. T9, ja, den får vi tyvärr precis innanför. A-index T2, är det något som vi kan vara intresserade av att byta ut? Nej, det är ju inte ett värde som vi ska använda, utan det här är ju det värde som ska få ett nytt, eller den plats i arrayen som ska få ett nytt värde. Så det är ingen mening att försöka byta ut de här arrayerna. Så efter dessa förändringar så får vi ett block B5 som ser ut så här, fortfarande lika med den här raden. Där är det X lika med T3, T9 lika med T5. Och det här är ju lite bättre kod, för istället för att behöva räkna, gå in i arrayen och leta rätt på plats så gör vi bara kopiering från en variabel till en annan. Det är en lite enklare operation. Sen kan vi göra en sak till. Och det är copy propagation. Kopiframflyttning eller vad ska jag kalla det på svenska. Propagation. Och den säger så här att om vi har A är lika med A får ett värde av något slag. Sen kopierar vi A till B
Och sen lite senare i programmet så använder vi B. Som då är en kopia av A. Och då är tanken att vi byter helt enkelt ut det där mot originalvariabeln A. Så länge det inte har ändrats. Och vad kan vi vinna på det? Jo, har vi lite tur nu så används inte B någonstans alls. Ja, i så fall så är steg två bara att ta bort B helt och hållet. Så låt oss göra lite copy propagation här. A, T9 är en kopia av T5. Så jag byter ut den mot T5. Och T9 används ingen annanstans. Så vi tar bort. Och det andra steget är att ta bort variabler. Det är då att ta bort döda variabler. Så vi gör copy propagation och med lite tur kan vi ta bort variabler. Som vi kunde. Och nu är B5 x är lika med T3. A klar med T2 är lika med T5. A klar med T4 är lika med x. Och go to B2. Och då har vi fått bort hälften ungefär av koden där. Och gör vi samma sak nu med blocket B6 här, så får vi bort rätt mycket av den koden. Och jag kan lägga på en ny version av samma flödesgraf. Där vi ser att blocket B5 och blocket B6 är mycket kortare. Vad kan vi göra för ytterligare optimeringar nu då? Ja. Låt se. Jag har faktiskt glömt en optimering som vi kan göra. Som också är copy propagation. Den där, x är lika med T3. Kan vi ta bort den? Ja, x här är ju kopia av T3. Så jag byter ut x mot T3. Och då används inte x mer i det här blocket. Så att i det här blocket så är ju x död. Men! Som vanligt så får man ju kolla på de andra blocken också så att man inte tar bort någonting som används senare. Så det vi får göra är att kolla, används x på nytt någonstans? Ja, vart kan vi komma härifrån? Jo, vi tittar på flödesgrafen från B5. Efter att vi då eventuellt tar bort x, ja vart kommer vi då? Vi kommer alltid till blocket B2. I blocket B2 används x här. Nej. Från B2 kommer vi alltid till B3. Förutom att vi kan loopa några varv i B2. I B3 används x. Nej. I B4 kommer vi sen. Där används x inte. Och sen kan vi komma antingen till B5 eller B6. Så att vi måste hålla koll på x i bägge dessa block. Och tillbaka i B5 då. X får ett nytt värde innan det används. Så det gamla värdet av x är dött. Nu är det visserligen samma kod här, men när vi tittar på det nu innan vi får det så ser vi att x värde används inte, den omdefinieras, den får ett nytt värde. Men då är det okej att ta bort det gamla värdet. B6 kan man också komma till, från B5. Och där dyker x upp igen, men först i blocket så får x ett nytt värde, så att det gamla värdet på x används inte. Så att ja, det visar sig att i blocket B5 så är x död. Jag har propagerat T3 till den här användningen av x. Och sen kan x värde inte användas någonstans efteråt förrän det får ett nytt värde. Så att jag kan ta bort det här. Så. Då har jag gjort copy propagation och jag har även eliminerat den döda variabeln. Men det krävdes att jag tittade på hela
hela flödesgraferna och se att exit användes flera gånger. Så. Och nu så är det bara tre rader kvar i det här loppet. Och vi kommer att göra en loop-optimering till här. Men innan vi går in och börjar joxa med exempelkoden mera så ska vi förklara med andra exempel här hur det går till. Så vi ska titta lite på loop-optimeringar som man kan göra. Det ska vi inte alls göra, det hinner vi inte då, utan det får vi jobba vidare med på onsdag. Och på onsdag ska vi också ha kodgenerering. Och det är sista föreläsningen också. Vi har labb imorgon dessutom. Det är min sats. Okej? Då slutar vi.